Vi kom till hennes hotell och det var inget folk, det var helt tomt. Men det fanns en pool som vi gick till. Och sen så frågade henne om hon hade varit tillsammans med en tjej förut. Och det hade hon. Och det visste jag. Men jag vill inte låtsas om som att jag visste. och sen bara lutade jag mig fram och kysste henne.